Se Boeing 767-223ER. Det vill säga ett passagerarplan för inrikesbruk med ett vingspann på drygt 50 meter och två stycken Pratt & Whitney PV4062-motorer med en sammanlagd dragkraft på 281,6 kN. Det aktuella registreringsnumret är N334AA. Den specifika stolen lyder under beteckningen 8D. Citat. September 2001. En för årstiden närmast onaturlig värme ligger över Manhattan. Det stämmer att hastigheten med vilken organisk materia bryts ner, det vill säga ruttnar, de senaste dagarna har accelererat till den dubbla. Inuti Boeing 767-223 sitter flygplanspassagerare stilla i det säte den får tilldelat sig av American Airlines. Citat. Det stämmer att samtliga nyhetsmedier gör samma instinktiva felbedömning av situationen och rapporterar om upplevelser av skräck och panik inuti flygplanskupén istället för att genomföra den mera giltiga rapporteringen om geist och lusta. Flygplanspassagerare ser Attas ögon riktas mot Fillington. Flygplanspassagerare vet att New Yorks folkmassa befinner sig i Tvillingtorn. Man vill till Tvillingtorn. C. Ökad andningsfrekvens hos flygplanspassagerare. Flygplanspassagerare ser äntligen Atta stoppa handen innanför jackan och lägga fingrarna om den lilla kniv han bär vid sitt bröst. Man känner rörelsen från flygplanskontrollen. Herregud, värdjur! Vilar i värdjur. Vilar i lantbruksdjur. Väder mot något vis. Varför ska man tvunget röra med barnen? Vad är det där med fröken som får henne att lägga handen mot barnens kladdiga päls? Är fröken verkligen så fäst vid det där djuret? Varför svarar fröken inte på tilltal? Förstår fröken vad jag säger? Hör fröken ens att jag pratar med henne? Herregud, sticker frivilligt finger i stos mule. Stoppa frivilligt finger i stos öga. Tar frivilligt finger i mun och sväljer. Låter frivilligt rinna inuti svart. Rökflytande. Inuti hals. Genom hals. Över hals låsas lämningar. Ner genom mage och tarmar. Genom tarmkanals receptiva vävnad. Fröken är inte riktigt frisk. Fröken behöver hjälp med sitt självskadebeteende. Fröken behöver vård. Vill fröken inte ha det? Stuka!
kraft. Han känner en sugkraft som drar honom till sig. Långsamt, oundvikligt, utan att möta något motstånd. Skiss från 1914 över La Città Nova.